Välkomna till boksamtal på Svenska kyrkans monter här på bokmässan. Det här kommer att handla om bilder. En bok, Privat natur. Vi möter Jens Assur som är fotograf och Martin Modéus som är ärkebiskop och hobbyfotograf. Varsågoda. Tack så mycket. Och det där med hobbyfotograferande kan vi nog lämna åt sidan nu, tror jag. För nu, Jens, så är det din fotografering som ska stå i fokus. Du är fotograf, du är filmare och filmproducent och nu aktuell med den här boken. Alltså, jag tycker knappt den går att kalla för bok. Det här är ett verk i ordets bästa bemärkelse. Och det ska också bli utställning på Liljevalchs i Stockholm. Stämmer. Vi hängde färdigt den igår och den öppnar 5 oktober och kommer att hänga på Liljevalchs ända fram till mitten av januari. Härligt. Då kommer du vara fullt på tågen till Stockholm nu framåt efter det här samtalet. Jag hoppas det. Du, ska vi börja lite med titeln? Det finns ju en inneboende spänning i den här titeln, inte minst för svenska betraktare och läsare som är fostrade med allemansrätt. Privat natur. Naturen, den är väl inte privat då? Bilderna du har tagit, de är väl inte heller privata? Jo, det är så att titeln, den anspelar på att alla bilderna är just privata. Att de är personliga och att de är intima. Jag har i 7 år dokumenterat min och min familjs relation till naturen. Allt vi har gjort de sista åren. Titeln anspelar också på min rädsla över att vi håller på att privatisera naturen. Att vi kommersialiserar naturen, att vi utnyttjar naturen. Och just det här senare, det blev tydligt för mig när jag lämnade Stockholm efter 30 år och flyttade upp till Jämtland. Där alla skogsbilsvägar har en bom med ett hänglås. Och det finns otroligt många intressekonflikter som jag upplever handlar om vem kan kapitalisera på naturen framöver. Och det innebär att allemansrätten som jag har tagit för självklar är hotad. Allemansrätten är ju en rättighet men det är såklart också en skyldighet. Och för mig är det ett fundament i det svenska samhället. Allemansrätten gör det möjligt för alla, oavsett social bakgrund, ekonomiska möjligheter att leva ett rikt och aktivt liv i naturen. Och jag tycker allemansrätten är värd att kämpa för. Och det där kan man väl se också att, så att säga, glädjen över allemansrätten har blivit så stor att naturen slits ner. Så att det finns tankar på flera ställen att man måste begränsa antalet turister, inte minst, som använder den. Ja, men det stämmer. Och framförallt under pandemin var det tydligt att det var många som gav sig ut utan kunskap och slet hårt på naturen. Personligen är jag inte rädd för antalet som besöker naturen. Utan det handlar mer om att enskilda individer inte förstår sina skyldigheter. Jag tror att en enskild individ som inte har vett och etikett i naturen gör mer skada än tusentals individer som vet hur man för sig. Mm. Och det gör att det är väldigt viktigt med allmänbildning, en fortsatt diskussion om hur man ska förhålla sig i naturen när man besöker den. Vi ska titta på lite bilder här. Vi ska se om de kommer upp på skärmen. Vi har ju så kort tid så vi hinner inte fördjupa oss i bilderna, men de kommer att ligga och bläddra så att ni kan ha dem som en fond i det vi samtalar om. Och det där med fond skulle jag vilja liksom borra lite grann i, för du skriver i förordet att där jag föddes fanns inte naturen. Och så syftar du på att den var så självklar att den inte behövde benämnas separat. Är naturen som begrepp någonting onaturligt? Jag är uppvuxen i nordvästra Jämtland där det var självklart att tillbringa all tid i naturen. Men vi diskuterade ju inte att vi skulle besöka naturen eller göra en aktivitet i naturen. Utan naturen var ju självklar.
Sen tappade jag i nästan 2 decennier relationen till naturen när jag bodde i Stockholm. Jag gjorde ytterst få besök i naturen, men återfann den när jag fick barn. Och då började vi ju resa till naturen. Naturen blev ett besöksmål, precis som andra typer av besöksmål. Och vad jag har sett på mina resor är att platser som jag tidigare har besökt som har varit... De har sett ut som de alltid har gjort, har det plötsligt byggts upp visitor center. Och man kan köpa även vid en fantastisk strand eller klippa en mugg, en t-shirt, en kylskåpsmagnet. Och man har alltså valt att kommersialisera naturen. En annan aspekt som jag tycker är intressant att diskutera om vi pratar fond, det är hur naturen används som fond, framförallt på sociala medier, för att man vill visa att man är en aktiv individ, att man är spännande, att man är rik. Och många besöker naturen bara för att kunna ta en bild av sig själv och framställa sig själv som intressanta. Du beskriver det här nästan som att du någonstans har kommit till insikt i ett nytt förhållningssätt till naturen, eller gjort en resa mellan olika förhållningssätt. Mm. Om du tänker alltså i din jämför med hur du var när du var barn och när du var en del av det, så att säga, distanserade, och nu när du har hittat ett nytt förhållningssätt och du besöker samma plats. Mm. Vad händer i dig i de 3 olika faserna, så att säga? Ja, det är en komplex fråga. Jag kan svara framförallt på den sista fasen, vad som händer med mig. Jag och min familj upplever ju oss lyckliga när vi är i naturen. Och jag tror att det handlar om att när vi är i naturen och utför det vi gör, modern friluftsaktivitet, det vill säga att det finns en aktivitet kopplad till att vara i naturen, då måste huvudet och kroppen samspela. Din fysik och din mentala förmåga är hela tiden aktiverad. Och det gör att du har tanken där kroppen är. Det innebär att du är i nuet. Det finns ingenting utanför den här stunden. Och det tror jag är grunden till att uppleva lycka. Att ha huvudet där kroppen är. Och vi ser idag att många beskriver ju faktiskt naturen som en religion. Så sen som igår läste jag en artikel i en amerikansk tidskrift om en av USA:s mest kända långdistanslöperskor som beskrev den plats där hon tränade i Colorado som sin kyrka. En faktor som kommer tillbaka i både texter och bilder en hel del, det är människans självcentrering. Och du var inne på det här också i fondtänkandet. Och vi kan ju se på något sätt, inte på ett individuellt så mycket, men på ett kollektivt plan i klassisk kristen teologi. Där det finns en föreställning om människan som härskare, den som ska råda över naturen. Alltså vi har fått en situation där människan, så att säga, ställer sig utanför naturen. Hur bär vi oss åt för att, så att säga, återfinna vår plats som en del av naturen? Med vårt uppdrag som människor, precis som syrsan har sin och hjorten har sin. Hur ska vi göra som mänsklighet? Jag tror att vi måste ha en kontinuerlig dialog, och jag tror också att vi måste våga ifrågasätta vår tid, våra mönster, och vi måste också våga ifrågasätta oss själva. Jag är ju barn av min tid och jag har ju rest mycket. Jag kommer från en tid där resandet ansågs vara någonting fint. Att resa var samma sak som bildning, att möta nya kulturer. Idag vet vi vad resandet innebär för miljön och klimatet. Jag och min familj kände att vi kan inte varje gång vi vill besöka naturen resa bort. Utan vi måste få ett annat förhållningssätt. Och därför valde vi att lämna Stockholm och flytta upp till Jämtland. Därför att vi ville ha, som jag beskriver det, en annan onsdag. Det vill säga att naturen finns runt hörnet. Det är möjligt att plocka svamp, vandra, åka skidor, fiska mitt i veckan. När barnen är lediga, vi måste inte resa iväg. Och det är inte länge sedan då jag och många runt mig tog det för givet att åka till Japan en vecka för att åka skidor. Så att jag tror att vi måste ha en kontinuerlig dialog och ifrågasätta våra mönster och våra värderingar.
Är det här boken, är det ett politiskt projekt? Ja, men egentligen inte. Det intressanta med det här projektet är att det faktiskt inte ens var tanke att det skulle bli ett projekt. Alla mina tidigare projekt har utgått från en intellektuell idé. Det här projektet uppstod i en kärlek till att vara i naturen, att vara med min familj, och jag fotograferade enbart för att bilderna skulle bevaras för oss själva, att minnas de här ögonblicken. Men efter några år så såg jag att här fanns en större historia som verkligen handlar om individens relation till naturen, naturens storslagenhet, vår egen litenhet. Och i det så finns de här frågorna om moral, rättigheter, skyldigheter. Vilka spår lämnar vi kvar? Och på så sätt så är det ju ett politiskt projekt. För det är en bok och en utställning som ska diskutera vår relation till naturen. Jag tänkte vi skulle prata om några motivlinjer i boken också. Och jag vet inte om jag gjorde ett misstag, men jag började med att läsa ditt förord. Mm. Men det är kanske den intellektualistiska förhållningssättet. Man blir så glad. Oh, här kommer en text. Så läser jag den. Och det, jag tyckte väldigt mycket om det. Det finns ett driv i det och en längtan utifrån det som vi pratar här nu. Och sen kommer det på rätt många ställen bilder som av människor som betraktar. Och det är väl det är din familj då. Man fotograferar, man står och tittar ut. Och jag grunnade lite över så att säga känslan i bilden. Därför att jag var så införd då av dig på det här liksom stå inte utanför. När du har tagit de bilderna eller när du har valt dem och placerat dem, är det för att du själv har velat uppnå ett skav i det distanserande eller är det bara hänförelsen över naturen? Tillvägagångssättet har varit att vi gör saker som vi vill göra, som vi själva tycker är intressant, och vi besöker platser som vi tycker om. Och i de här, när vi gör saker så fotograferar jag intensivt. Jag har fotograferat otroligt intensivt. Jag har tagit 1 miljon 200 000 bilder. I boken finns 205, på utställningen 75. Och jag har fotograferat det jag har sett. Och det jag såklart har sett, det är det behov många har att ta sig högst upp, längst ut, att titta ut och såklart nästan alltid ta fram sin egen kamera för att porträttera sig själv på den här platsen och i den här miljön. Och jag har velat gå ifrån den traditionella bilden av naturen som alltid är vacker och storslagen, utan hitta just individens relation. För att en sak jag upplever, det är att i naturen så möter vi oss själva. Det handlar inte bara om naturen, utan det handlar verkligen mycket om mig. I naturen får jag uppleva vad det är att vara människa. Trött, hungrig, rädd, adrenalin, lust, tillfredsställelse, frid. Och beroende på vem du pratar med så har ju många olika förhållningssätt till naturen. En del upplever just frid, det är det som är poängen. Andra tycker att just adrenalinet och energin är poängen. Och allt det här finns med. Men vad jag har velat gjort är en bok som tar mötet människa och naturen på allvar. Att det finns en kärvighet i bilderna och i boken. Och att de absolut skaver, för att det finns saker här som inte alltid är vackert. Som inte alltid är lätt att förhålla sig till. Och det är för att jag vill att det ska öppna upp för just reflektion och diskussion. I den kristna traditionen så finns ju det här ikonbegreppet. Jag tycker det är lite tråkigt att ikoner har blivit någon sorts liten ruta på en skärm. Därför att det är så rikt. Det finns egentligen mer i andra traditioner än i den lutherska traditionen. Men eftersom vi är globala också i det kristna sammanhanget så sker det ju så att säga en diffusion in av begrepp. Och där är ikonbegreppet ett sådant. Och idén om ikonen, det finns ju mycket mer, men om man tar två linjer. Det ena är att ikonen är en sorts fönster. Alltså när du tittar på ikonen så tittar du inte på ytan, du tittar in igenom den och Guds storhet öppnar sig bakom. Men den andra idén, det är också att ikonen tittar på dig. Och något händer.
Om du skulle använda ikonbegreppet för att leka lite med dina bilder, vad ser du då? Ja, men då tycker jag att det påminner väldigt mycket om det jag sa till föregående fråga. Att det handlar ju för många att komma till platser och uppleva verkligen naturens storslagenhet. Men kärnan egentligen handlar ju om att möta sig själv. Och det är det som är det fina med friluftslivet, att det kräver ju en aktivitet. Och i den här aktiviteten så uppstår det någonting i mig där jag får lära känna mig själv. Och en annan sak som jag skulle säga, att det som jag tycker är otroligt fint med att ha en relation till naturen och ett modernt friluftsliv, om man gör det tillsammans med andra, med sin familj eller vänner, det är att det alltid har två dimensioner. Först är det den egna dimensionen, det jag upplever. Och jag kan göra det på mitt sätt. Jag kan ju välja att åka många svängar eller få, åka fort eller långsamt. Men så finns det en större dimension, och det är den gemensamma upplevelsen, att vi gör det här ihop. Vi delar någonting. Vi blir ett team. Vi samarbetar. Vi svetsas samman. Och det gör att jag tycker att friluftslivet, som är utan tävlan, är väldigt fint. Därför att det handlar om mig, men det handlar också om oss. Och det är någonting som vi tar med oss tillsammans. I kristen tradition så talar vi ibland om att människan står inställd i ett antal grundrelationer. Det är relationen till mig själv, det är relationen till skapelsen och medmänniskan, det som är runt mig, och relationen till Gud. Du har talat mycket om relationen till att vi får syn på oss själva. Och du talar nu om det här, det gemensamma och relationen till naturen i sig. Men oavsett om man vill använda gudsbegrepp eller inte, ser du ytterligare en dimension eller relation genom din lins eller dina bilder eller i naturen? Jag tror att många upplever en ödmjukhet när man rör sig i naturen. På många platser så kan du ju känna att naturen är en evighet. Och det kan vara väldigt starkt att uppleva att det här berget, den här forsen, den har funnits här sedan urminnes tider. Och den kommer också finnas här även efter min tid på jorden. Och det ger en ödmjukhet. Och det kan också ge en rädsla. Men det väcker ju tankar och frågor. Ja, en ärkebiskop kan inte gå förbi att det på ett antal bilder finns med krucifix. Och vi är ju inne och rör i det. Och det är egentligen en av de tydligaste, så att säga, artefakter. Mänskliga, skapade bilder. Ja, det finns lite cyklar och skidor och sådana här saker också. Men de här krucifixbilderna, de sticker ut. Varför kom de med? Därför att jag ser dem på många platser i naturen där människor rör sig. Och jag har ju valt att ta med sådant som jag har sett. Men det är också så att i naturen, så i elementen och i den utsatthet som vi som individer kan uppleva i naturen, så är det också en fara. Och förra vintern så omkom två vänner till mig i laviner. Och många som är i naturen upplever ju såklart en nära döden upplevelse. Och jag vill inte säga att det är det som de här bilderna symboliserar, men jag tycker ändå att det är intressant att jag på så många platser ser de här krucifixen, ser de här korsen. Och jag vill ta med dem för att de också ska finnas där som en tanke och reflektion. Nu har vi ungefär en minut kvar. Så jag tänkte ge dig en sista fråga. Du skriver i förordet om vikten av att styra om från fast vacations till slow travel. Och att vi behöver närma oss det som ett barn. För mig så ger det liksom teologiska vibrationer. Det är liksom bibelorden här om Jesus och barnen och sånt där. En sista minut om barnet, slow travel då. Ja, men det handlar ju om att kärnan är ju att vi verkligen måste titta över hur vi lever våra liv. Och faktiskt, om vi talar om resande, så tror jag att vi måste ställa om helt. Vi kan inte åka bort över en helg bara för att vi vill
Vi måste faktiskt kanske vara borta längre. Varje resa måste ha mycket större betydelse. Den måste verkligen gå att motivera. Många av mina friluftsaktiviteter som jag gjorde som barn tappade jag, som jag sa, i 20 år. Men återfann de faktiskt via mina barn. Därför att de hade sån lust. Och deras lust smittade också av sig på mig. Ett stort tack för ditt verk, för dina bilder och dina tankar. Tack så mycket. Tack.